c'est l'Élysée qui continue à piloter en direct les affaires africaines? Naturellement. Il y a les beaux discours et puis il y a la réalité. Det har varit en otrolig upplevelse att träffa dessa familjer och se vilken stor skillnad solvatten hjälper dem med. Mitt namn är Josefin Ekvall och jag jobbar på Aritco Lift. Jag befinner mig just nu i Uganda tillsammans med Solvatten. En kvinna som har gjort ett extra avtryck i mitt liv var den kvinna som vi träffade i Chaka som hade haft sin solvatten i ungefär 3 månader och säger att hon använder den 3 gånger per dag. Och man ser hur hon brinner för att det här har verkligen hjälpt hennes liv och hennes familj. J'ai dit merci beaucoup. Sen var vi även och besökte med en annan organisation och där var vi med befolkningen från Uganda som använder solvattens kit. Där var det otroligt coolt att se hur de använde solvatten och sälja passionsfruktsjuice till befolkningen. Det var otroligt fint att se att man är uppfinningsrik och att det ändå kan hjälpa och göra en business i människors liv. Min dröm är att alla ska kunna ha möjlighet till att få solvattenskit och jag ser verkligen vilket behov det finns. Jag är otroligt tacksam för att ha fått vara med på den här resan tillsammans, att Aritco har gjort den här möjlig och att se hur solvattenskit hjälper användare och även att få följa med UNHCR och se deras organisation. Det har varit otroligt kul. Ailleurs, on meurt d'avoir été trop bien servi. Ici, on meurt de n'avoir pas été suffisamment servi.